Nu har vi alltså hamnat här på värsta efterfesten på Savoy Hotel i Malmö. Bredvid mig har jag ett väldigt glatt dansande gäng. Det är från upphovsmakaren till låten, en av dem, Anders Wrethov. Vi har en av dansarna här, Oscar. Han är sångare, han körade. Förlåt, körade. Ja, det är väldigt viktigt alltså, det är väldigt. Och det är du också. Ja. Men ni vet att ni sjunger och ni dansar. Man blir bara så lycklig och glad av hela det här bidraget. Berang, nu står du här med dina kamrater. Det stämmer. Just nu, vad är det som händer inombords? Jag är glad. Jag är mållös. Jag är så pass glad att jag just nu vill bara gå och träffa massa människor och bara gå loss. Vilka har du här ikväll? Jag har massa vänner som är där ute som jag ser fram emot att träffa och sen umgås med alla dessa fantastiska människor som har varit med i processen. Jag är väldigt tacksam. Ja. Och nu har ni alltså en möjlighet till. Det här kan man se på två olika sätt, att gå vidare med andra chansen. Vad är din uppfattning om detta? Jag tycker det är jättekul med andra chansen. När jag kom in i den här tävlingen så var det verkligen, vi gör vårt bästa liksom. Och nu är vi där i andra chansen. Det är jättekul verkligen. Uppskattar att folk gillar låten liksom. Och ni får göra detta en gång till och nästa gång i Karlstad. Har du varit i Karlstad tidigare? Ja, det har jag faktiskt. Hon är från Karlstad. Nej. Oskar? Jag hör inte vad du sa. Har du varit i Karlstad? Absolut inte, jag vet inte var det ligger. Men det ska bli väldigt kul. Det ska bli kul. Anders, kommer du följa med? Klart jag följer med alltså. Det är klart, jag kommer vara där från torsdag morgon. Dygnet runt. Jalla dansa sawa, hela tiden. Finns inget annat. Kommer det vara samma uppsättning? Någonting som kommer att hända, förändras? Nej, vi kommer köra samma grej. Så det kommer bli samma grej. Samma skjorta? Inte samma, jaha, samma skjorta på scen. Ja, det kommer vara samma. Vi kör samma. Men alla vi. Hedi, dunya, shekan, lovuma. Bia, inja. Hej. Jag får ställa en fråga till dig. Har du kul idag? Jag har väldigt, väldigt roligt. Jag gläds på era vägnar. Jag tycker det är så extra roligt också att Malmö, vi hade ju tre skåningar med i startfältet ikväll. Ja. Bara det. Och att ni, jag röstade ju på dig, Berang. Ja, jag gjorde ju faktiskt det. För jag tycker det känns så härligt att det budskapet som du och dina vänner här vill förmedla, att vi enas över gränser, att vi enas över hjärtan och hudfärg och religion och allt vad det är. Det är på tiden nu, eller hur? Ja, men vad bra. Då så. Tack så mycket för din röst. Jag uppskattar det. Verkligen. Tack, verkligen. Uppskattar det. Och att Malmö går i täten för detta. Wow. Vi går tillsammans. Det är stort. Jag uppskattar det. Jag uppskattar publiken i Malmö. För att jag är uppväxt både i Lund och senaste åren har jag bott i Malmö. Men älskar den här regionen. Tack så mycket allihopa. Malmö på kartan. Jag hoppas att vi ses igen i maj. Vi ses ju före ändå, men absolut. Jag hoppas att jag ser dig på scenen jag i maj. Jag ser fram emot det. Får jag bara säga tack till alla tittare där ute. Och jag vill också säga stort tack till alla mina vänner liksom i hela Sverige som har liksom verkligen backat upp och varit med. Tack till alla verkligen. Och det är som du säger, vi är i Malmö, vi rappar Malmö, Lund, hela Skåne, hela Sverige, hela världen. Tack! Yay! Ha nu riktigt, riktigt roligt att festa! Woohoo!